Tjenare, Emil på Röda Stjärnan här. Att hitta inspiration till sin loadout kan vara lite svårt ibland. Så idag tänkte jag visa mina två CQB-loadouts som lite inspiration till er. Den första, den som jag har på mig nu, är min PMC-loadout som jag använder när jag är iväg själv utan resten av mitt lag. Från huvud till ben så har... brukar jag ha på mig ett par Opsman hörselkåpor. Detta för att skydda öronen mot högljudda granater, men även för att ta emot radio som jag då kopplar in via en 3,5 mm plugg i hörselkåporna. Kepsen är en keps från Helicontex. Fungerar alldeles utmärkt. Se till att jag inte har solen i ögonen och annat. Därefter så har vi plate carrier. Det här är en Temper Gear CPC Rook i Ranger Green. Jag har bytt ut camberbanden mot de elastiska. Det här är de snäppet kortare för jag är ganska liten i kroppsbyggnad. Där får det plats med totalt 4 stycken gevärsmagasin, 2 på varje sida. Fram på den har jag enbart min monofon som är en Signal 21 speaker mic från Code Red Headset och en Templar Gear Fast gevärsmagasinficka. Och även en rimlock karbin för att kunna fästa när jag inte använder hörselkåporna utan har en separat snäcka istället, så kan jag fästa den där när jag inte använder den. Anledningen att jag har så lite på plate carrier är för att jag vill vara så lätt och smidig som möjligt. Är jag på ett spel där jag behöver mer ammunition så har jag även en trippel M4 magasinpanel som jag sätter här istället för den här enkla snabbmagasinfickan. Under plate carrier så har jag en Under Armour kompressions-t-shirt. Sitter kroppsnära och korvar inte ihop sig under plate carrier som många andra lite slappare t-shirtar kan göra. Och den andas bra, vilket innebär att jag slipper väldigt mycket av svetten. Vidare ner till bältet så har jag även här ganska lite. På min högersida så sitter det ett sytakhölster med min VE17. Denna är aningen ombyggd med T5 bakre sikte, avtryckare och Magwell. På vänster sida sitter det en Ammomax dubbel magasinficka med 2 stycken pistolmagasin. Detta för att kunna vara så återigen snabb som möjligt i magasinbyten. Just nu har jag ingen dumficka på mig. Är jag på ett spel där jag tror att jag kommer behöva det så kör jag med en Templar Gears lilla magdump i Ranger Green även den. Själva bältet är ett Helicontex-bälte. Byxorna är Helicontex Urban Tactical Pants i tan. Handskarna på händerna är ett par svarta Mechanics original. Alldeles utmärkta handskar. Klockan. Casio G-Shock. Funkar alldeles utmärkt. Bra att kunna hålla koll på tiden och hur långt det är kvar till respawn eller bleed out och liknande. Även bra att kunna hålla koll när man har uppdrag som är tidsbaserade. Man ska hålla en punkt en viss tid eller man har en viss tid på sig att göra ett moment. Sen har vi ju även min lag loadout som är min svarta som jag även använder på mörkerspel. Så den tar vi härnäst. När jag är ute med mitt lag så kör jag helt svart gear.
Detta även när jag är iväg själv på mörkerspel, så man syns så lite som möjligt. Vi börjar återigen från huvud till ben. En svart basker när jag är iväg med laget. Jag är inte med laget, så använder jag antingen en keps eller min hjälm, och den har jag då även monterat mina Opsmen hörlurar på. Vidare ner så har vi en Emerson IPC i svart. Utmärkt plate carrier. Kommer troligen att i framtiden bytas ut mot en svart Templar Gear CPC Rook. På plate carrieren har jag lite olika fickor monterat. Två stycken snabbmagasinfickor från Templar Gear. Och Templar Gear radioficka. En Condor EMT handskeficka som jag använder för träffduken. Och en dangler pouch. Dangler pouchen är inte alltid med. Det beror lite på vad för spel det är, vilken bana jag är på. Men behöver jag granater så har jag i regel dangler pouchen med för att kunna stoppa dem där. Och för att kunna stoppa sprintar och liknande i den efter att jag har kastat granaterna. Combat shirten är en Invader Gear combat shirt. Svarta mekanikshandskar, samma som på den andra loadouten. Radion som jag använder, och det är ju den jag använder till alla mina loadouts, är en Baofeng UV5R. Utmärkt radio. Radio är något av det absolut viktigaste och ha med ut på banan, och kan inte helt ovanligt att det gör mer nytta än att faktiskt ha geväret med ut på banan. Vidare ner till bältet. Templar Gears PT5-bälte med ett Templar Gears Cobra GT-bälte som innerbälte. Detta bältet är väldigt smidigt för att du har även ett innerbälte med kardborre som den hakar i, så att bältet inte rör på sig så mycket. På bältet har jag två stycken stängda pistolmagasinfickor och en öppen SMG, snabb SMG-magasinficka. De två stängda är för att se till att jag alltid har magasin. Ingen risk att de rannar ut. Behöver jag inte så mycket med ammunition med mig utåt gången, så kan jag plocka ut ett magasin och ha en ficklampa eller ett multiverktyg eller liknande. Och sen har vi naturligtvis snabbfickan för snabba magasinbyten. Vidare åt sidan så har jag ytterligare ett gevärsmagasin pouch, svart. Det är den jag laddar i första hand. Bakom den så har vi en stor dumpficka för att bara lätt kunna stoppa ner tomma magasin där, och även andra grejer som hör till objectives på spelet. Vidare på sidan så har jag mitt hölster. Samma hölster som till den andra riggen. Samma pistol. Det var hela bältet. Vidare ner till byxorna är ett par Invader Gear Predator byxor. Utmärkta byxor som med inbyggda knäskydd, så du slipper få ont i knäna om du råkar ställa ner knät på en kant eller kulor eller liknande. Är guld värt. Speciellt som att jag inte kan ha lösa knäskydd, utan de flyttar bara runt på sig. Vet du något par knäskydd som sitter kvar, sitter still, hojta till. Jag har inte hittat några än så länge. Men det är olika från person till person. På mig sitter de lösa jättedåligt. De inbyggda, guld. Skyddsglasögon jag använder är Fastlink glasögon från Edge. Underbart imskydd. Guld värda.
Ibland använder jag även de här i G15 med G15-linserna, vilket är de mörka linserna. Om det är en väldigt solig dag och jag vet att det är ganska ljust även inne i byggnaderna. Det här var mina två CQB-loadouts. Vad jag har i skogen varierar väldigt mycket på vad för typ av spel det är och vad för terräng det är. Så där har jag inte någon specifik fast loadout. Gemensamt för alla är att jag använder ett PT4-bälte från Templar Gear som jag sätter på de fickorna som behövs för det specifika spelet. Stridsvästar, fickor, stridsbälten, airsoft-vapen. Hittar du uniformer, hittar du på vår hemsida rodaschanan.com. Glöm inte att gilla videon, prenumerera på vår YouTube-kanal. Gå in och följ och gilla oss på Facebook och Instagram. Till nästa gång, ha det bra!